Ja, okej. Okay. Ja, kommer igång här någonting, en liten... Amen. Så Mario. Som ni ser här nu då, så ska vi faktiskt spela Mario & Luigi Brothership. Ja, alltså det är ju väldigt fint, men det är ju såklart, det är ju en cutscene såklart. Ja. Så där, ja, det händer någon magiskt när de tar på varandra. Ja. Det var inte... Ja, ja, precis. Det var exakt det där. Det är tidig morgon nu. Precis. Jag kan inte komma undan det. Det var öppet mål. Ja, det var roligt faktiskt. Ja. Det var roligt. Ja, det var faktiskt skoj. Ja. Men, ja, det är väldigt fint alltså. Ja, väldigt fint. Ja. Men så det här är också gjort i Unreal Engine då? Alltså? Ja. Okej, okay. Ja, ja. Sådär. Men det är inte Nintendo själva, utan det är några andra som har gjort detta. Ja, det var Acquire tror jag de hette det. Som gjorde det. Är det typ Square Enix? Ja, Side Team, de som gjorde Octopath Traveler, ja. Ja, just det. Men det, men grejen är så här, Mario har ju bytt voice actor. Okay, ja, just det. Mm. Men han låter ju exakt likadant. Han är ju likadant. Ja. Det är samma röst. Nej. Han ser hela. Nej, nej. Ja. Ja, det är episkt det här då. Ja. Luigi? Luigi? Det är ju lite, jag får lite Mario Bros movie throwback där. Ja. Ja, som i filmen menar du? Ja, lite där. Ja, faktiskt. Ja. Men är det, man spelar bara en va? Ja, precis. Ja. Så nu tar vi, så det var introscenen. Ja, precis. Så startade de där från början, så är det det som händer. Ja. Men då tar vi resume. Pam, pam. Så jävla trevligt. Ja, det är det. Det är så härligt, du vet. Vi spelar mycket Dragon Age nu, så vi, det är ganska dystra miner. Ja, ja, det är det. Dystert, ja. Dystert, men ändå coolt så. Ja. annan ja. Miljö här. Ja, det är verkligen... Jag blir bara glad. Ja, det är så mysigt. Ja. Så nu spelar jag fram, så du börjar som Mario då, men så du måste hämta Luigi. Mm. Så den biten är bara okay, 20 min-ish redan. All right. Bara för vilket fint hav. Ja. Eller hur? Ja. Det är ju liksom... Det är jättetjusigt. Det är bara bra graphics liksom. Ja. Det är så skikt bara. Det är så snyggt på Switchen. Ja. Ja, men berätta då om den här nyheten de släppte igår, Thomas. Ja, precis. Switchen blir ju alltså uppföljande till Switchen. Switch 2 blir ju bakåtkompatibel. Så att nu kommer man kunna spela Mario Luigi Brothership på den nya Nintendo som kommer någon gång nästa år. Ja, så det kan bli spännande. Mm. Så undra om den har någon sån här boost mode-funktion. Ah, det ja... Jag hoppas ju det för vissa spel. Ja. Xenoblade och sådär. Ja. Alltså man kan ju ganska säkert vara hyfsat säker på att det kommer ha fysisk media i varje fall. Ja. Så sant. Ja. Ja, kassetter och sånt fortfarande säkert. Det känns ju som det är rimligt. Ja, eftersom du kan. Ja. Så kolla, så han heter alltså Snoutlet. Och de försöker säga till oss att de där... Att det inte näsan, är en gris. Ja, inte en gris. Och att näshålen är ögon. Men det är lugn. Ja, it's a lie. Kolla på han. Ja, en flygande gris. Det är en gris. Försök inte lura oss.
Okej. Okay. Du har spelat en liten, liten del. Ja. Det har du. Okay. Ja. Men annars är det helt färskt här. Ja, allt är helt färskt. Ja. Så... Okay. Check what's going on the story. Adventure log, ja. Items, gear. Mm. Nice. Jaha. Stats och grejer. Ja, jajamän. Det där är ju liksom... Dun, dun. Jag har inte spelat serien innan. Nej. Den släpptes väl... Ja, det finns så många av de här då. 2008 eller något sånt här. Ja. På 3DS eller vad det nu var. Jag kommer inte ihåg. 2018 kanske. Jag minns inte. Så det här är en staple i serien. Ja. Väldigt... pyttelite RPG element då. Ja. Skor, kläder och hammare typ eller något. Okay, all right. Men det är typ, är det turn-based strider och sånt? Ja, precis. Mixat med live interactions. Ja, precis. De har ju spelat mycket av Paper Mario och Theodore och sånt där. Ja. Det är likt den. Ja, precis. Typ. Ja. Det är verkligen så. Men det var ju en annan studio som gjorde de här till 3DS och så. Som var, de var väldigt bra men sålde inte så bra. Inte i Nintendo-klass kanske. Nej, nej. Men jag tror att det här är... Märkligt. Jag såg ju bara på... Jag brukar kolla på typ, Metacritic eller Open Critic. Ja. Det var lite delade meningar om spelet sådär, men ja. Det som förvånar mig mest är ju att det var typ GameSpot och IGN gav det väldigt lågt. Ja, jättelågt. Ja, jättelågt. Ja. IGN gav den femma av någon anledning, vilket det är verkligen jättekonstigt. Ja, det är konstigt, ja. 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 Okej. Okay. Så lösningen i alla jävla Nintendo-spel är att man bara ska hoppa in en kanon och... Ja, precis. Skjuta iväg. Big bara. Cannon. Ja. All right, let's go. Så då åker vi till en hub då. Discovered Rumble Island. Ja, visst. Men ändå, han har båda kollat i kiken lite. Ja. Mm. Ja, det är... Off to adventure. Ja, jag tycker det är flödigt ändå. Ja, jag gillar... Jag älskar ju det här med färgerna i alla Nintendo-spel. Ja, det är en palett liksom. Ja, det är väldigt, väldigt mycket färger. Mm. Jag älskar det. Saturated. Ja. Det måste vara så jävla jobbigt att ha han som brorsa. Ja, precis. I 30 år har de hackat på han. Ja. Eller ännu mer. Ja. 40 år liksom. Ja. Okej. Okay. Ja, det ska vi se här. Echoes of Wisdom tankade lite i frameraten. Du vet när man var i städer och så. Mm. Även lite utanför. Och det var ganska mycket NPC:er här. Jädrar. Kan vi se om... Fan vad något. Okej, ja. Alltid. Nu är det dags för riktiga röster, Nintendo. Ja. Det där ser helt... Det ser ju jätteriskabelt ut, alltså. Går inte ihop, rent logiskt. Vilma är chefen här. Ja. Ja, visst. Ja. Okej, så han är såklart inne i... All right. Så... Där har du någon sån... En jättegubbe. Blup. Okej. Aha. Oh, battle points. Okej, nice. Cool. Vi försöker väl ta oss upp. Ja. Ta oss lite. Oh, fight! Mm. Nice. Jävla tromboner bara. Bara vinka på dem. Är det så? Det såg ut som en sån här HR-problem.
Okej, okay, let's go. Let's go. Ja. Let's go. Ja, precis. Ja. Gött. Det var det här jag hoppat på. Musiken är inte helt mäktig där. Okej, jump. Ja, det känns ju som att det är liksom... Ja. Combined. Okay. A och B. Och B. All right, all right. Ooh. More damage. Sure. Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Det ser snyggt ut. Okay. Jag gillar det att det är... Excellent. Fan, det var ju bra på det här spelet. Okej, sen är det Luigi. Och så han är B alltså. Ja, okej, alltså. Han var en hit. Han opererade i kameran lite. Det var lite coolt. Aha, guard. Hej! Ja, oh, gud. Okej, okay, man vet inte vem man ska gå på där. Nej. Så det gäller att vara med. Jag tryckte på bägge knäpparna. Så ja. Boom! Nej, jag är sålt. Ja, du gillar Ja, det gör jag faktiskt. Det är lite roligt att man är med i fighterna även om det är turn-based. Precis. Bara det inte blir för mycket, du vet. Att man gör samma grej varenda gång. Jag hoppas att det blir liksom lite mer grejer än bara hoppa. Ja, precis. De får ju sådana här skills, vet du, de har... Ah, okej, okay, okej. Okay. Sparka på skalen och får fireflower så här. Du vet, det är lite så här... Okej, okay, det fick man med defense. Okej, okay, stats liksom. Ja. Poster, bla bla bla. Okej, okay, yes. Okay. Snoutlet School. Mm. Ja, det var roligt. Det är bara brass och blås. Ja. Eller hur? Det är verkligen så här, de har gått tillbaka till 80-talet eller något sånt. Ja. De bara, trender, vad är trender? Vi bryr oss inte om trender, vi gör vad vi vill. Ja, precis. Det är Nintendo liksom. Ja, ja. Oh, yeah. Mushroom, är det bara typ att du får liv? Eller? Ja, jag tror det. Ja. Vi kan gå in i item description lite snabbt. Jag går och kikar på det. Okej. Ja. Before battle. Okej. Samma, okej. Ja. All right. Okej. Okay. Yes. Det är bra, då fick man frågan ställd. Ja, eller hur? Rättare sagt, frågan svarad. Ja. Jump and grab, sure. Ja, det var kul. Ja, så. Okej. Jävlar, han pratar jättemycket. Det är en påhitt italienska. Ja. Okej, okay, då fight. Stealth kill. Okej, så det är first strike. En preemptive. Ja. Kolla fan där. Ja, rytmen är nice tycker jag. Ja, det är ju snyggt alltså. Nej, du klarar det. Jag klarar mig faktiskt. Vad händer om man gör en overkill då? Man kan fly. Så där fail. Jag bara visar att man kan failja. Jävla stor skillnad i damage då om man failar. Jesus. Luigi vann. Ja, okej, så de är levla individuellt. Ja. Det är nice. Så trött. Det är så jävla.
Alltså jag blev så förvånad över reviews. Hur kan man ge det här en femma? Nej, jag vet inte. Det måste vara så... Femma är väl jättedåligt, eller? Ja, i de termerna som i syfte till IGN så skulle jag väl säga det. Ja, för de brukar ändå vara... Väldigt givmigt, ja. Vi vill gå till Wilma. Har ju nailat musiken. Ja. Ja, okej. Lite pussel. Han måste stå på andra sidan. Samtidigt där. Ja. Hoppa samtidigt typ. Okej. Ja. Okej. Oj. Ja. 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 Det var ju ett hundra på att han skulle hoppa över. Se. Var det hans bästa i? Det var roligt faktiskt. Han trodde han var skitsmart. Ja. Luigi Logic. Oh, shit. Ja. Luigi. Oj, jajamän. Ja. Jajamän. Oh, yeah. Ja, det var... ja, det var skoj. Okej, okay, så här där fick han då en bra idé liksom. Okej. Okay. Okej, så han gör. Ja, så nu gör jag... Han gör det automatiskt. Ja, då. Ja. Okej. Okay. Så Mario är en arbetsledare. Ja, alltså, verkligen. Typ slaven. Slaven. Oh. Ja, så där. Ja. Interact. Ja. Aha, right tool. Ja, vi har inte den. Okej. Okay. Vad var S då? Save. Ja, yeah, I save bara. Ah, men här har vi en gubbe som säljer kläder, tror jag. All run. Okej, okay. Oh, nice. Ja, oh, okej, okay, men vi har för lite pengar. Så den har vi redan. Du har för lite? Ja. Oh, oh. Så de här, det är de som vi redan har. Ja, now owned. All right. Men du kunde inte sälja lite då? För du hade bara en ifrån. Jag hade 59 pengar. Alltså? Ja. Ska vi se om det finns en cell. Ja, det fanns cell där. Ja, men sälj igen. Ska jag sälja en sån? Ja, ja, den kostade 60 väl? Okej, okay, ja. Då tar vi buy. Ja. Yeah. Och sen tar vi... Ska vi se tar den? Du discount. Boots var ju bättre, va? Ja, det är båda och gav samma. Jump. Ja, ja, ja. Jaha. Ja, ja, jo då, vi vill ha mer attack power. Ja, ja. Bam. Boom. Boom. Och sen kolla, åh, så autoquippa på Mario, såklart. Så? Ja, fan. Geared up and ready to rumble. Ja. Ska vi se. Okej. Det låter... Det låter som att de pratar japanska fast de har förvrängt det. Ser du det? Ja, lyssna en gång. Ja, lite kanske. Ja. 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 Eller hur? Okej, de är ju typ artsy people, ja, här. Ja. Skålsville. Åh oh, nej, hon har ryggproblem. All right.
Hej då. Ja, nu är vi i trubbel. Kom igen nu då. Ja. Gött. Oj. Nu får du, nu är det, tror du att det är någonting här nu som är lite speciellt? Ja, eller hur? Det känns som att färdig kommer... flera fiender. Ja. Men 19 nu, 19 skadar, det är bra. Okej. Okay. Jag tror det var lite färre. De sköld... Ja. Sköldpaddeskalan där. Ja. Är det din mana typ? Ja, ah, precis. Ja, du sätter han där också. Ja, ah, okej. Okay, ja. Ah. Så att om du inte hoppar på klona så kan du liksom... Ja, okej. Okay, så... Och du hoppar på kroppen liksom. Ja, okej. Okej. Ja, okej. Så tajma det lite. Ja, här gör du... Du gör... Mario gör ju 19 skada. Ja. Oh, 20 igen. Nu. Okej, okay, nu ska jag försöka. Ja. Ah. Boom. Ja, där ja. Okej, schysst. Det är... Oh, yeah. Bör lite bättre på tajmingen där. Oh, yeah. Ja. No biggie. No biggie, det var enkelt. Men hon hade... Det såg ut som att hon hade... Det är en liten hammare där. Mm. Hon måste ge oss en... Ja, hon gör säkert någonting nu, ja. Okej. Okay. Ja, den ja. Tubbox. Okej, nu går vi dit. Det är bra. Ja. Okej. Okay. Ja. All right. Ja. Ja, det blir jättebra. Okej. Okej. Oh ja. Ja. Okej. Okay. Ja, då han berättade lite vad som hade hänt. Ja. Ja. Hur de kom dit då? Ja. Ja, tack. Rumbladish. Okej, okay, ja. Ja, nu opens up här. Mm. Jag hoppas att det har varit en del mellansekvenserna här. Nu vill jag springa runt här och jobbla lite. Ja, precis. Upp till toppen ska vi. Ja, man typ man räddar varje ö. Ja. Ja, ja, precis. Ja. Så det, världen var en gång hel. Och så det här manaträdet bara gick sönder. Och så... blev det öar. Ah, okay, okay. Så det är därför de åker runt på det här skeppet då. Ah, ja. Åh, oh, så det går ju att få handskar och sånt också. Mm. And make it bangle. Mm. Okej. Okay. Gött, ja. På med gear. På med gear, ja. Vi vill ha mer. Okej, okay, okay. Ja, vad gör den då? Power bara. Okej, okay, och den andra då? First strike. 15. Den är sjuk. Okej, okay, så det fanns en sorcery också. Det gillar vi. Ja. Då går vi upp. Kan du lyfta här, va? Eller en kan du... Nej. Aha. Nej. Ja, inte ändå. Nej. Så det var något som vi inte har ännu.
du kan ta toolboxarna. Nej. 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 Det var nog bara hennes stuff. Och då går vi in här genom plasat. Ja, okej. Okay. Ja. Nu ska du... Oh, nej, säg inte att det är att jag måste... Ja, oh, det är det säkert. Ja, inte twin stick. Nej, men jag blir så jävla snurra i huvudet. Oh, yes! Luigi Logic. Ja. Ja. Ja, oh, yeah. Oh, okej, okay, han är själv. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej, jag missade det! Åh, oh, come on! Ja! Åh, oh. Oh, gud, det var... Tight. Ja. Oh. Dirt chip, yes. Okej. Okay. Okej, okay, gött. Så. Seen, done. Ah, nice. Okej, okay, man har ändå lite gear och sånt. Det är kul. Cool. Det är roligt. Ja. Luigi! Hem. Let's go! Oh yeah! Right. Oh yeah! Så. Det var en logic där. Det var en logic där. Oh yeah! Ja, precis. Ah. Så då. Oh yeah! Oh! You can't do that. Jo. Oh yeah! Så. Jag tycker på fel ställe. Ah. Ja, det kan du säkert få upp någon runt den. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, där är en där uppe. Ja. Oh. Fan, ja. Han behöver verkligen ladda ner. Det är det. Jag löste det innan man såg problemet. Ja, precis. Okej. Då går vi hit då. Okej, så ska du gå dit. Du, hoppa en gång till. Ja, okej. Så ja. Nej! Eller? Ja, ja, jo. Testa. Bara hoppa över när den... Så. Så ja. Det var någonting där borta också i och för sig. Kan du kolla först. Sådär, ja. Lite små. Jag tog inte den. Vad sa du? Du tog inte den. Nej, det är... Nej, det, den tas det, automatiskt. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Oh. Okej, okay, då måste vi... Okay. Det är lite pussel då. Mm. Okej, okay, det gör vi. Okej, okay, ja, du är samma grej igen här. Ja, oh, okej. Okay. Ali, ja, du kan. Ja, precis. Oh. Måste vi... Snurra den. Det är ju väldigt basic än så länge. Ja. Men ska vi upp till han då? Ja. Så. Luigi! Oh yeah! Oh yeah! Ja, jag vill ta med han. Ja, precis. Jag ställde han där på den. Ja, okay, men vi måste upp till den eller den då? Ja, ja. Här kanske är bra att stanna. Ja, för det är en bra pussel här nu. För. Ja. Inte för att det kommer vara speciellt svårt löst. Men jag menar, det här, så att ni kan spela själva. Liksom, ja, precis. Ja, men det här är nog jättebra. Yes, vi ska ha en liten tävling också. Ja. Och då tänker vi att de första 30, inte första, men 30 random kommentarer i YouTube-videon får en sån här. En liten poster. Ja. Jättesnygg är den faktiskt. Jättefin. Här får man ju stryka lite om man vill ha creases då. Ja. Men det går bort. Ja. Så att skriv någon Nintendo eller Mario-anekdot i kommentaren. Mm. Och så väljer vi lite olika. Och så kommer vi att
meddela i kommentarerna vilka som kan mejla in. Ja. Och bara återkomma till oss med namn och adress och hela den faderullan, så skickar vi iväg lite såna här posters. Ja, precis. Men ja. Följa, gilla givetvis. Följa, gilla, dela. Ja, precis. Ja. Hela den faderullan, ja. Så kan man inte vinna. Nej, då kan man inte vinna. Och så någon liten sån bonusgrej då, så kommer vi skicka med en av antingen den eller den smaken. Ja, precis. Tetris. Det är Space Invaders eller Tetris. Riktigt förvånansvärt bra godis. Ja. Det var farligt att ha dem här. Ja, det är farligt att ha dem här. Ja. Så det kan vara skoj. Annars så om ni funderade på att köpa spelet så vet ni lite mer nu. Ja. Jag tyckte det var ganska kul. Jag tyckte det var jätteroligt faktiskt. Ja. Mm. Men ha en bra dag. Ja, detsamma. Ja. Ha det. Hej.